Ni kanske undrar varför det är massor med filmer som inte längre ligger uppe på kanalen, och det är... Jantelagen florerar ju här precis som på alla andra ställen, och jag är den som sticker ut mest i Kristinehamn. Folk gillar inte att när det går bra för någon. Men det är mänskligt att vara missundsam. Du köper överraskningar till barna. Mm. Nej. Hej. Kan du berätta vad det är vi ska köpa? Vi ska köpa en sak till den stora tjejen och en till den lilla tjejen. Vadå? Du får du se. Men du vet att jag måste bestämma hur det ska se ut. Mm. Men nu hade jag tänkt att köpa det här oavsett om du jag hade tänkt att du skulle med. Så det här ska jag köpa i vilket fall. Och du får inte hålla på och tjata om att det är för dyrt och skit. Det gör vad jag vill ut. Mm. Det tror du då. Vart är det han bodde då? Nu är du med i vloggen. Yeah. Får du plats i den där? Vart är vi på väg nu då? Hej Nelly, kolla vad du har fått. Så har du fått. Hon kanske trodde att du hade mot sitt huvud. Ja, det var det. Nej. Vänta lite. Tjåker ni? Det är någonting som fattas på huset i alla fall. Börnar då! Jo, det fattas svenska flaggor. Vi har glömt bort
Sverige, tror jag. Många har glömt bort Sverige. Vi bor faktiskt i världens bästa land. Och nu för tiden är det nästan... Folk är lite rädda för att hylla Sverige. Man vågar knappt hänga ut den svenska flaggan. Men det är någonting att vara stolt över. För vi har byggt världens bästa land. Mina förfäder och de och innan det och mina föräldrar och så här. Kanske inte mina föräldrar dock, de har väl mer hängt ett sänke i Sverige, men andra människor har knegat och byggt världens bästa land. Folk har det bra här och vi har ingen krig. Det är rätt gött här faktiskt. Så häng ut flaggor. Före ser lite bättre ut så, va? Vi ska vara stolta över vårt land. Och vi ska backa upp vårt land. Nu undrar ni vad fan jag pratar om. Vad är det här? Är det någon jävla... vad fan heter det? Nordisk front? Vad fan heter det? Nordiska motståndsrörelsen som är igång, eller? Nej, det är det inte. Det här är bara en väldigt stolt svensk som är väldigt tacksam att han är född i Sverige. Det är väldigt många som inte är tacksamma och gnäller på systemet och... Ja, men gör då, jag har inte fått något. Ja, vad fan har jag fått? Jag har inte fått någonting. Nej. Men du bor i Sverige. Då har du fått något. Sen att du tar något arbete, det är upp till dig. Det börjar bli bra. Vi har byggt en jävla massa, så nu är det dags snart att börja tvätta av den skiten. Måla huset vitt. Det kommer bli bra. Här var gött när fåglarna kvittrar. Här har vi byggt en sandlåda. Och här håller jag på att bygga en klättervägg. Hej Google. Vad är rostiga kroken? På webbplatsen ficktramp.se säger de. Förklaring, rostiga kroken går till så här att när du sätter på en tjej bakifrån då kör du in långfingret i arslet på tjejen. När du är på väg att komma drar du ut fingret ur rumpan och tar tag i mungipan och vänder henne om och sprutar henne i ansiktet. Exempel, som fest som till vardags. Leta upp länken i Google Home eller Google Assistant-appen om du vill veta mer. Det funkar alltså som fest, men även till vardags. Vad gör du nu? Och vad gör du? Jag jobbar. Ja, får se då. Skriv så här fort. Se så här. Jaha. Är det sabbagran på den här? En pump. En, två, tre, fyra, fem, sju, åtta, nio, tio. 11 pump kör den alltid en sån här. Nu får ni något tanken med er att den här har stått i garage och utomhus i 10 år. Oj, jag är lite bakis idag. Grannarna bjöd mig på en bärs igår. Men det blev lite mer än en bärs. Det blir så jävla dragen, så jag är bakis som fan idag. Jag köpte en liten kröss här till Emilia. Som jag tänkte hon skulle få... Hon vill köra kross, säger hon. Hon vill ha en kross. Och då tänkte jag att jag köper en sån här billig skit först som hon får testa. Om hon tycker det känns kul. Och om hon vill fortsätta så köper jag en riktig liksom. Det är en sån här Kina-skit. Men... Det gick inte som den skulle, så jag ska se om det går att få den att gå lite renare. Så får vi väl hoppas att hon inte blir polisanmäld när hon är ute och åker här på gräsmattan. Ni kanske undrar varför det är massor med filmer som inte längre ligger uppe på kanalen. Och det är because the sheriff in town, one of them, är lite besatt av mig och... gör allt för att jävlas. Jag har väl 1, 2, 3, 4, 5 styckna
vad heter det, anmälningar på grund av saker som jag har lagt ut på YouTube. Och ja, SOS-anmälningar, allt möjligt skit. Helt sjukt, helt sinnessjukt är det. Men det är en liten stad. Jantelagen florerar ju här, precis som på alla andra ställen. Dock så är det här en jävligt liten stad. Och jag är den som sticker ut mest i Kristinehamn. Och många retar sig på folk överlag. Men folk retar sig främst på människor som har, som jag har varit en helt annan människa. Varit på fel sida om lagen. Jag har liksom hållit på med allt möjligt. Jag har varit den sämsta versionen av mig själv. Och jag har flippat det och blivit den bästa versionen av mig själv. Just nu i alla fall. Förhoppningsvis så kommer jag kunna bli ännu bättre på mig själv. Men, och det där gillar inte folk. Folk gillar inte att när det går bra för någon. Och det är riktigt äckligt. Men det är mänskligt att vara missundsam. Det sägs ju att skadeglädje är den enda sanna glädjen. Och grejen är så att jag tror man kan jobba med det där. Jag har också varit sån. Liksom missundsam och sådär. Speciellt mot människor som man har stört sig på innan eller så. Men det går att jobba bort. Jag har blivit så jävla mycket bättre. Om jag ser att det går bra för någon, då höjer jag den människan. Alltså då peppar jag den människan. Och bara, fan vad kul att det går bra för dig. Egentligen tycker jag inte. Alltså för min skull så är det ju inget roligt. Men han mår ju bra. Och det är ju bra att han mår bra. Om någon är lycklig. Om det går bra för någon. Så är det är ju bra. Och varför egentligen ska man vara missundsam? Man kan vara avundsjuk. För avundsjuka. Liksom en energi som man kan omvandla till motivation, inspiration, gör att man själv utvecklas eller tjänar pengar eller vad det nu är man är avundsjuk på. Men att vara missundsam är svagt, ynkligt. Och om du är missundsam så är det en dålig sida hos dig. Och släpp det. För din egen skull. Är mitt tips. Just det, jag glömde att säga det. Den här jäveln. Jag har bytt till med en motorcykelmotor till den här. Med elsystem och allting. Så jag bara startar och den går liksom. 650 kubikare. Och den ska hänka på den här jäveln. Fattar ni vad den kommer gå eller? Helt sjukt. Jag visar en rolig grej. Jag var ju så jävla full igår. Jag hade ju trevligt hos grannen då. Men jag skrev en lapp och satt upp. På skåpet här, tejpat upp, liksom så att jag, för att påminna mig själv om vad jag skulle göra då. Bjud över grannarna, så jag förtydligat där att det står grannarna. Jättesnälla, det är ett måste också här, så. Och det här är ett M, står det. Snällt folk. Den är lite för liten, så jag tänkte sätta en högre distans här så vi kan höja den lite. Yeah. Tror ni jag kan slanga med den här lilla? Fan vad fort den kom då! Fick i mun. Hej! Kom hit! Jag köpte en kröst till det. Till mig? Ja, den är lite liten men det går att höja den. Ja. Så, tack så mycket pappa. Ja, I waste it. Men jag ska fixa lite grejer först så kan vi prova sen. Ja. Då är det viktigt att för att det ska kunna bli självrinning så måste den som det ska rinna ut ur vara lägre än den som det sugs upp i.
titta på fan. Vad fint det är för det där. På här. Fyller på bra. Alltså det är inte så att jag tror att ni är dumma huvudet och sådär. Nu blir det lite sen gör det med RV varning att jag liksom förklarar väldigt enkla saker. Men många gillar det. Så att om man tar en tratt så ska jag nu ge er ett tips. Hemma. Kan du ta en flaska så här. Så skäller du botten på den. Vips, så har du en egen tratt. Ja. Den fan luktar gott det. Åh jävlar! Vilken liten tank det var i den. Tur att jag har en brunn en halv meter därifrån. Men den ska inte lukta för länge på bampan för då kan den bli... Då kan den se rolig i gubbar och så. Det är inte bra. Eller bra, det kan ju vara en rolig upplevelse men... det är väldigt skadligt och man kan dö. Och få grova hjärnskador. Så man ska inte bara lukta på kemikalier va? By the way, jag kom på det eftersom jag blev anmäld för allting så kom jag på att jag hällde bensinen rann aldrig ut i brunnen. För det här, jag har ingen oljeavskiljare. Den hamnade där istället. Och det torkade jag upp. Så att ni... Du behöver inte skicka in en anmälan på det. Lite fråga där, jag tänkte liksom, vad vill ni se på den här kanalen? Vad vill ni att jag gör? Kan ni kommentera lite vad ni vill att jag ska lägga ut för filmer och vad jag liksom ska inrikta mig på så här, så att jag inte gör massa skit som ni inte vill se. Exempelvis när jag ska sätta på motorn på den här go-karten, skulle ni vilja se liksom en film på när jag bygger nya motorfästen och sätter på motorn och allt där. Eller vill ni bara se när jag kör med? Eller vill ni inte se det överhuvudtaget? Kommentera vad ni vill att jag ska göra. Alltså jag är ingen mekaniker eller sådär eller någon proffs överhuvudtaget. Utan jag har ju bara teorier om allting eftersom jag är så jävla killgissig. Och har så jävla bra självförtroende så att jag tror att jag kan allting. Jag är ingenjör och allt möjligt. Jag snickar också även. Han verkar bara gå med på choken och då är det något knepigt fel va, så får jag försöka undersöka vad det är. Och jag har ingen aning om jag är rätt ute nu, men om man kollar då så förgasaren är bytt. Och så ser man att här har det någon satt en packning här så, men här är det ingen packning. Så det har inte varit tätt här. Och är det inte tätt? Då går han inte som han ska. Så jag har nog hittat felet där nu. Och sen är det viktigt att det sitter åt ordentligt. Så att den ska dra i lite Loctite. Så att den inte vibrerar lös. Och så måste man ha packning på hela ytan. Så där, då har jag gått lite och gjort att det är tätt. Då. Så vi ser om det går att få någon att gå utan chok. Måste gå och ha en bra tomgång. Vi får höja den lite. Men nu får ni i alla fall känna om det är någonting som känns kul. I så fall ska vi köpa en annan. Men prenumerera på kanalen. Tumma upp. Stötta mig.
Var schysst, skriv och håll på och gör grejer. Trafik blir det om det är rörelse på kanalen. Och då blir jag glad och då kommer jag släppa mer filmer. Så är med det. Följ mig på Instagram också, kan du göra om du vill se mer. För att där postar jag story hela tiden. Jag är torsk på den här storyn. Så att, yeah! Ha det bra, hej!